Sådär. Hjärtligt välkomna hit. Teckentolkarna är på plats. Kön är aningen kortare än nyss. Välkommen till Öresundshuset, säger jag, Johan Wester, som har fått den stora äran att få lov att inleda och hålla ihop den här invigningen på det högtidliga tillfället. Och det är 10 år utav Öresundshuset. Vi börjar med en stor applåd för detta faktum. Och här har ni kunnat se lite olika bilder från de 10 åren som har varit. Det här var ju en vild idé som dök upp för ett decennium sedan. Och det har ju utvecklat sig till att bli en institution här i Almedalen. Vi ska blicka framåt och se vad har vi att förvänta oss av den här veckan. Men också passa på att summera och fundera över vad de här 10 åren har innehållit och vad de betyder. Och inte minst för det skånska samarbetet och Öresundssamarbetet. Så att det är vad vi har framför oss. Välkomna hit till Almedalen. Någon som har några spännande, det är alltid bizarra historier. Någon som har någon märklig upplevelse på resan hit? Ingenting ännu? Ingen som har flygskam som de har rott över eller någonting sånt? Nej, vi ska få ta del av det. Det finns många bizarra exempel. Jag ska själv berätta lite om mina 10 år av den här platsen. Men det är inte jag som ska hälsa välkomna och inviga, utan vi ska få hjälp av ett antal politiker. Dessförinnan, bara, var kommer vi från? Hur många är från Skåne? Merparten. Och ni andra, har vi några från Danmark här? Ett par människor här. Någon långväga i Sverige? Och, ja, var kommer du ifrån? Stockholm. Du var väldigt fe. Du kände som om du var på fiendemark, jag vågar detta. Du är välkommen. Du kan bli assimilerad. Men är det fler? Är du intresserad? Hur kommer du sig? Är det frukosten eller är du genuint intresserad av Öres? Mycket bra svar. Mycket bra. Välkommen hit. Då är det så att vi ska hälsa 3 stycken av våra politiker. 3 stycken av våra arrangörer. Välkommen upp på scen, Region Skåne. Carl Johan Sonesson, regionstyrelsens ordförande. Malmö stad, Simon Krisander, kommunalråd. Och från Lunds kommun, Filip Sandberg, kommunstyrelsens ordförande. Välkomna upp. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Allt väl? Tycker jag. Härligt att se er. Tack för igår, Carl Johan ordnade att jag var med på ett litet mingel där Carl Johan höll en fantastisk utläggning om Spittekaugans historia. Han spädde på alla stereotyperna utifrån Skåne. Men vi kunde men jag tänkte vi kan ha lite förhör med dig här. Nej, det behövs inte. Hur läget? Känns det bra att vara på plats? Jag tycker det faktiskt. Och framförallt just var på detta stället. Ja. Hur många år har du varit här, Carl Johan? Ja, jag funderade på, jag fick frågan på flyget, ja, hur många år jag har varit i Almedalen. Men det är någonstans runt 10, 12, 13 år. Det är så pass ändå. Hur är det med er andra? Är ni rutinerade eller är det... Det, för någonstans ska det börja också. Ja, jag är en ren novis. Så det är första gången jag är här, så det är mycket trevligt. Ja, och är det tredje året för min del. Och då är det stora frågan, nu har ni helt olika perspektiv. Vad har du för förväntningar? När du ägit för första gången? Jag har förväntningar på goda samtal runt runda eller rektangulära bord eller vad det nu kan vara. Men även spontana möten med många viktiga personer som kan påverka nationellt. Sådär. Har du förberedd agenda sådär eller är du improviserad? Ja, till 80% skulle jag säga att den är förberedd. Ja. Då tillhör de här de 20% i övrigt. Ja. Märker ni paniken. Filip, du är här 3:e gången. Hur förändras upplevelsen? Ja, jag upplever lite förändring från förra året i Almedalen generellt sett. Att det är lite mindre aktivitet än vad det var för ett år sedan till exempel. Men vad gäller Öresundshuset är det lite tidigt att säga. Jag ser fram emot den här veckan och det handlar mycket om att vi också ska lära oss mer och ta till oss nya kunskaper till Lund. Ja, och det här är ju Region Skåne, det är Malmö stad, Lunds kommun, men det finns ju många andra som arrangerar här och håller ihop det här konceptet. Ni får vara en, jag får själva fråga, varför är detta viktigt? Varför är detta en sån central plats att samlas kring? Alltså det är ju, för att vara lite allvarlig, så är det ju en viktig del i vårt lobbyarbete faktiskt när det gäller
Alltså vi i Skåne har ju blivit satta på undantag egentligen från det att freden i Roskilde 1658 när vi Spetekagen kom över Stora Bält inlämnades i den svenska nationalstaten, så har ju faktiskt Stockholm och statsmakten många gånger inte riktigt förstått vilken potential som finns här. Vi är ju en gränsregion och det är ju det som vi tillsammans här på olika sätt. Många, jag märkte ju din enkät här att det var ju bara endast en från Stockholm här, så nu vågar man ju ta ut svängarna lite. Men alltså det är ju det vi tillsammans... Och försiktigt, hela min släkt är västgötar. Ja, okej. Arbetar hela tiden för hur kan vi se till att vår andel av till exempel infrastrukturen, alltså de pengarna som staten lägger på vägar och järnvägar, hur kan vi få mer och bättre utdelning i Skåne av de pengarna? För det är så att vi är 13-14% av Sveriges befolkning. Men senast, för ett år sedan, när regeringen beslutade om hur mycket pengar i den nya nationella planen som ska gå till Skåne, så fick vi endast 6-7% av den totala kakan. Och det är ju inte riktigt smart heller om vi tänker att vi kan ju generera så mycket tillväxt till hela Sverige. Men man ser oss lite grann som någon form av hot, tror jag, snarare än en möjlighet att samarbeta, att vi kan tillsammans stärka varandra. Men utifrån det perspektivet, hur vi, för det här är ju stora frågor utifrån ett nationellt men även regionalt perspektiv, men hur viktigt är att, vad kan man göra åt det här? Alltså den här veckan? Då är det ju så att till exempel Öresundshuset har ju, som du var inne på, blivit ett ställe som folk faktiskt tackar ja till att komma till olika seminarium, därför att det har ju blivit en institution som där man vet det är många som kommer hit och lyssnar. Vi har ju haft rätt så många ministrar genom åren som har varit här och deltagit i debatter, så att det blir ju en viktig arena att föra fram den typen av saker. Det är väl egentligen svaret på ja. Varför det är viktigt. Och utifrån Malmö stad, hur går diskussionerna internt? Vad ni vill med Öresundshuset som en, så att säga, en plattform att agera. Hur går tongångarna? Ja, alltså jag tycker i Öresundsregionen har vi många goda tankar om hur vi ska kunna förbättra samhället. Men vi har också även många utmaningar och problem som vi står inför. Och jag tror att det här är som vi måste inse att vi har begränsad rådighet över många av de här utmaningarna. Och att vi måste jobba över kommungränserna och med regionen för att kunna lösa dem tillsammans. Och jag tror därför är det otroligt viktigt att vi organiserar oss på ett strukturerat sätt och har ett sånt här ställe där vi kan nå beslutsfattare, om det är riksdagsledamöter eller företagsledare eller andra. Så att på det sättet ser jag det som en stor tillgång, även om jag inte har varit här förut. Så, ja. Så känns det som ett tillfälle att verkligen docka in på dem som har... Men har ni någon bok där det står... Ilmars tankar 2012 som skickats vidare. Ja, den har inte jag. Men jobbar ni så? Alltså, för det här är ju en plattform där man kontinuerligt, vissa frågor kommer ju åter och många har ju erfarenhet av besökarna att man, ja, det här har vi pratat om många gånger förut. Vad är nästa nivå? Alltså, för det gäller ju att veta vad man har sagt tidigare. Ja, men det bör man inte sticka under stil med att vi har, från min sida så har vi många väldigt otroligt viktiga frågor, till exempel livsmedelsfusket som är en nationell fråga som vi försöker pusha på. Öresundsmetro vill vi gärna prata om och elkapaciteten, för den är ju också otroligt viktig för att vi ska kunna utveckla oss som en stad men även som en region. Så att det är klart att vi har några som är extra viktiga. Ja, och utifrån ett Lundaperspektiv. Lund har ju varit med och arrangerat i alla år också, vad jag för mig. Hur går tankarna? Är det någon överlämning? Kommer Krista Wallin och Anders Almgren med den stora luntan och berättar? Det här har vi pratat om tidigare. Nej, men jag upplever att vi har en ganska stor samsyn och kontinuitet i de här frågorna. Vi har ju ett lite senare idag här som heter Varför lockar inte Sverige fler migranter? Och då syftar vi på att 7 av 10 arbetskraftsinvandrare som har varit i Sverige rekommenderar inte Sverige som ett land att åka och arbeta i på grund av mycket regelkrångel och annat som gör att man faktiskt rekommenderar andra länder. Och det är ju en stor utmaning för oss alla. Vi har ju stora problem med kompetensförsörjningen. Vi behöver locka talanger från hela världen och bosätta sig just i vår region. Och då blir ju vi är ju lite av en skånsk ambassad här och var och en själva, många av oss kommer från olika kommuner till exempel, var och en själva är vi ju ganska små i en internationell kontext, men tillsammans i Greater Copenhagen är vi faktiskt 3,9 miljoner invånare och en väldigt viktig nod för vetenskap, för forskning, för entreprenörskap, så att därför tycker jag att det är viktigt att vi samverkar på det här sättet. Ja, jag skulle också bara säga att
Många gånger så får man ju höra då med infrastruktursatsningar och så. Ja, men ni har ju fått Öresundsbron. Vi har fått det. Tack så mycket. Vi ska vara tacksamma. Ja. Ja. Mm. Och då brukar jag ju kontra med någonting med spidekauga. Ja. Gör inte det. Nej, det gör jag inte. Men grejen är så här att vi har inte fått det. Det är ju alla som åker och kör och åker över Öresundsbron varje dag som har finansierat den. Men det är lite den här mentala saken som vi måste få staten att inse att vi är viktiga. Vi ska inte vara tacksamma för att man har byggt en Öresundsbro som vi själva finansierar och betalar med brukaravgifter. Egentligen behöver vi, precis som Simon är inne på, du är inne på den här Öresundsmetron, att vi behöver en fast förbindelse till. Men det vi först och främst också måste slå ett slag på ännu hårdare, det är ju den här fasta förbindelsen Helsingborg-Helsingör, där jag tror vi är rätt så nära att få regeringen att, och då gäller det att vi trycker på ännu mer. Men utifrån det här, vi berör ju det hela tiden. Det här heter ju inte Skånehuset, utan det heter Öresundshuset. Och det gör ju en fundamental skillnad i upplägget. För vi har ju hela tiden Öresund och danskarna. Nu är ju representationen av Danmark mindre nu än vad det var för några år sedan, vilket vi kan diskutera. Men hur viktigt är detta att det här handlar om två länder, en region med en nationsgräns emellan? Hur avgörande är det för konceptet? Jag tror om vi ska få liksom effekten ut på från Stockholmsnivå eller riksnivå, så kanske det är viktigt att vi jobbar tillsammans, så att säga. Och att även om jag liksom håller på de himmelsblå och någon annan håller på sundets pärla, så kanske vi ska lägga de hand, eller de liksom halsdukarna. Alltså, jag vill bara säga att det är Malmö FF och Helsingborg vi pratar om. Nej, men det är väl klart att vi alltid håller på MFF. Tack så mycket, allihopa. Vi avslutar. Ja, nej, men jag tror det är viktigt att vi försöker komma tillsammans och ha ett liksom gemensamt meddelande till på riksnivå på många olika fronter. Och då i och med att vi kör inte Öresundsförbindelsen, om vi säger till exempel livsmedelsfusk och så här, så tror jag det är viktigt att man kommer från vår sida, från hela Öresundsregionen, och säger att det här är ett problem på grund av... Ja, och det här är ju någon form av interreg-projekt, hela Öresundshuset. Slutligen, vad har ni för förväntningar utan den här veckan? Vad vill ni laddade, utvilade, välklädda så här i början? Det kommer fangsera snabbt. Ja, men det känns ju alltid bra att börja dagen på ett bra sätt. Ja, man har en hög punkt att falla ifrån. Så vad har ni för förväntningar? Vad vill ni få ut av ert besök och av det här och boosten för Skåne? Jo, men det är så här. När jag nu kom igår, så när man går på gränderna här, så har jag märkt att ju fler år man har varit här och man har hållit på liksom och pratat om Skåne, desto fler när man går i gränderna här i Visby säger: oh, men där går ju Skåne, säger de. Det tycker jag ändå är rätt så kul att man... Okej, de kan inte ens namn riktigt, men de vet att här går Skåne. Det är kring med spillkågar och det är det som avslöjar dig. Det är ju jätteviktigt att vi liksom på något sätt... vi har människor som de i Stockholm och så vidare vet vem de är för att kunna påverka. Och då har jag förväntningar att vi kan ännu mer skjuta fram våra positioner. Och det gör vi tillsammans i ett sånt här hus och ett sånt här koncept. Ja, vad förväntar du dig i veckan? Ja, jag hoppas på många, många goda möten och lära sig av alla de här personerna som är här. Och sen så att man kommer härifrån med en stor portion av positiv energi och mental energi som vi kan ta med oss in i arbetet efter sommaren. Så att det är jag hoppas på. Ja, och Filip? Ja, men dels att vi flyttar fram våra positioner i den nationella kontexten. Men sen är det ju också alla viktiga möten som vi håller den här veckan. Mycket kunskap. Så vi vänder ju på, vi kallar det Lund frågar, de här seminarierna som vi har under veckan där vi vill lära oss mer. Så att vi kan komma tillbaka bättre rustade också inför de utmaningarna vi har i Lund framöver. Ja, hoppas ni får bra dagar. Tack för att ni är med och arrangerar det här. För att utan att det finns några som bestämmer sig tidigt att det här är viktigt och genomföra, så blir det ingenting. Så ett stort tack för att satsningen fortsätter. Ja. Ha en bra vecka. Tack så mycket. Tack. Jag gillar alltid det här att ni byter. Nu blir det metanivå när man intervjuar den som... var de lika lätta att teckentolka alla tre? Var Sonesson lättast? Vi släpper detta. Men... ja, då är det så att innan vi ska få ta reda på hur det här har gått till de här 10 åren utav
utav resa här i huset, så har jag ju fått, jag fick en förfrågan, men du Johan, du som har varit med här, inte under alla åren men under ganska många, kan inte du berätta lite om dina reflektioner utav Öresundshuset och den här, de här 10 åren? Och så, ja men absolut, lite grann så där mitt i programmet ska jag kunna, har jag 10 minuter ska jag ge min berättelse. Och jag är ju så där att jag är ju visserligen sommargotlänning sedan barnsben eftersom min pappa har hus uppe på Fårö. Men Almedalen har ju varit ett exotiskt fenomen till det att jag började åka hit. Och jag tillhör de som verkligen älskar det här stället, för det är ju någon fantastisk energi. Och det som slår mig det är ju den här passionen som man känner. Folk vill ju någonting med vårt samhälle. Shit vad folk vill! Och folk, vissa störs över att det var bättre förr när det bara var politiker. Eller det ska, ja, men jag ger dem här i alla, men vi klarar ju reda ut vem som är vad. De företräder något, de driver den linjen. Men det är otrolig passion här ute. Och här är Sveriges alla elevrådsordförande genom historien är samlade här ute. Och de känner att this is the place. Och passionen i de här mötena där man kan se, och just att folk gör ju massor för att nå fram. Och efter ett tag så försvinner den här första, så att säga, förnuftet som man kan stå och diskutera passionerat och tänker inte på att där står en gammal en sjuk- och hälsovårdsminister och diskuterar väldigt engagerat med någon som är utklädd till en cigarett till exempel. Ja, men det är massa så här, går runt ett gäng kondomer går runt och det kommer några grisar utklädda och där står de och alla diskuterar och det är en otrolig energi som jag bara tycker är fantastisk att få vara en del av. Sen slås man ut av öppenheten, det naiva i att alla går omkring här. Jag vet inte att det är oskyddat, det finns nog gott om säkerhetsfolk och det är genomtänkt. Men det är ju någonting att vara extremt stolt över att det funkar på det här viset. Jag träffar en man från Nordiska ministerrådet som han har skrivit en bok som handlar om tillit, det nordiska guldet. Och någonstans när vi är på väg in i en framtid, artificiell intelligens, fjärde industriella revolutionen, kommer behövas mycket samarbeten i en globaliserad värld. En grundförutsättning är att man har tillit. Och det har vi, har ju en bizarr tillit. Vi gör mätningar. Och det är, de nordiska länderna sticker ut. Och jag vill ju säga att detta är ju kanske vår största konkurrensfördel i ett globalt perspektiv. Jag lärde mig för några veckor sedan, någon månad sedan, ett exempel just på den här tilliten. Tydligen polisen Sverige har haft på sin hemsida, på engelska eller svenska, jag vet inte. Men om, jag tycker det är ett bra exempel. Om du känner dig illa behandlad av polisen, ta kontakt med polisen. Och det är ju bara ett land med en väldigt stor tillit som man på något vis får för sig att kommunicera på det viset. Sen är ju det bizarra utbudet här. Att det är så enormt mycket. Jag menar, jag gillar ju sammanhang. Någonstans så tidigt så inser man missar ju det mesta. Och jag gillar sammanhang där det är festivaler och annat. Ja, men du kommer ändå missa det mesta. Då kan man lika gärna slappna av. För det finns ingen möjlighet att täcka ens en procent utav vad som händer här. Och det här bizarra, det här energin, det gör ju då att det får ju rätt så spännande uttryck när det kommer till grundläggande funktioner, när det kommer till mat och sömn och klädsel och så. Nu var det ju tre välklädda herrar här. De som har varit med länge går ju in espadrillos och badbyxor och kavaj på det. Nej, men folk kan ju verkligen klä sig hur fan som helst här i Almedalen. Man får ju extremt komiska exempel på hur folk klär. Och det viktigaste är praktiska skor. Finskor funkar inte. Så joggingdagarna går till allt möjligt. Men också utifrån hur vi bor. Jag har ju ofta nöjet att försöka ta reda på hur desperata människor, hur de bor. För några år sedan så hörde jag någon som hade varit gäng folkpartister då, som hade kommit över en mögelskadad skola som skulle rivas. Där kan vi bo, absolut. Det var en som inte hade hittat, den flyttade in på en psykologmottagning. Bodde där. Jag har hört om soprum som han har inrett. Själv har jag ju bott i en flyktingförläggning i Slite ett år.
och kör det här mellan. Jag har även fått det stora nöjet att bo i en helt sprillans ny och oanvänd lägenhet på Peab. Den var inte ens, den var precis färdigbyggd, så det fanns inte ens en lampa. Den enda lampan som fanns var ugnsbelysningen. Så där stod jag och läste manus. Inte en penal i övrigt. Så att det kom alltid fram oerhört häftiga exempel. En annan grej så är det ju det här med, jag tycker många, eller folk som är, det är ju ofta superhjältar. Det här är ju folk som verkligen, alltså man tvingar, inte alla, men de flesta kan ju sina grejer. För här finns det inte möjlighet att fejka för mycket. Utan visst, vissa kan vara väldigt noga, man ska läsa på, man ska köra sitt spår och man ska hålla sig till det. Men i regel så, det sitter ju bra med kompetens i lokalen. Folk kommer ställa frågor och kan träffa en vid sidan om. Så här gäller det någon form av grundläge. Och jag tänker ju ofta på de här superhjältarna som vi fostras med som barn. Vilka märkliga budskap det är. Vi tar Bamse som exempel. Bamse är ju... Budskapet här är ju att det är världens starkaste björn när han får äta prestationshöjande medel. I övrigt så är han bara en björn. Och när vi vill att Bamse ska vara den som vi... då måste han ta något, för han är uppenbarligen inte okej som han är. För han behöver någonting annat för att bli den vi vill. Jag tycker det är ett ganska märkligt budskap. Och är det nu så att dunderhonungen är så viktig som den är i Bamse... Så är det, ja men då finns den väl, den produceras väl på många ställen. Nej, det är en som producerar. Vem är det? Nu ska vi ha lite för här. Vem är det som producerar honungen? Farmor. Har hon ordnat med kompetensförsörjningen? Har hon skickat kunskapen vidare? Nej, hon håller på det där receptet. Hon är ju skitgammal. Vi vet ju inte vad som händer med farmor. Men okej, bor hon tillgängligt då? Är det så att hon är lätt tillgänglig ifall det behövs? Nej, hon bor... Här har vi ett gäng bibliotekarier här framme. Men nej, hon bor på Höga berget, svårtillgängligt, hard to get. Om det nu är så viktigt, kan du inte göra det lite tillgänglig? Vidare så är det ju också, om det nu är så att alltså säkerheten här på den vägen upp, det är inte ett räcke på Höga berget, det finns ingenting sånt. Slutligen då, distributionen, sköts den ordentligt, säkert? De här vem är det som sköter distributionen? Katten Jansson och husmusen i en pinnavagn på ryggen. Är det ett ansvarsfullt sätt att ta vara på det här? Men allting går ju bara till att det här måste prestationshöjande medel. Samma sak, vi har Asterix. Asterix som jag läste, där är det ju trolldryck och annat som behövs. Men Obelix, han behöver inte dricka trolldryck för att... Ramla ner i grytan, exakt. Och det är någonstans det här, det har ju varit min devisen. Jag tänkte den här tanken i högstadiet. Shit, tricket, det är ju att trilla ner i grytan. Om det så är passion eller allmänbildning eller vad det än är. Det jag har kan jag liksom inte förlora om det är en utbildning. Det är bättre att jag grundar mig så har jag med mig detta. Och det är någonstans tillbaks till politikerna, tillbaks till de som... Här är folk som har det i sig. Jag vet ju många gånger, någon är på väg upp på en panel, innan du ställer frågan, vad är nu ämnet för det här seminariet? Okej, okay, bring it on. Nej, men det är ju en otrolig kompetens att kunna kasta sig mellan ämnen och resonera och röra så att man inte är så fackinriktad. Och jag tycker det är en otrolig styrka, jag upplever många sådana personer här. Sen är det också som så att i det här utbudet, vad är det som sticker ut? Det har gjorts en hel del kraftiga... massa exempel på hur man gör för att få uppmärksamhet. Och då humor är ju alltid gångbart. Folk som har förmågan att formulera sig snabbt. Och en av mina favorit komiker, politiker. Ja. Jag vet inte, Göran Hägglund. Det är det jag är... Nej, men det är ju en förmåga. Han är ju en sällsynt kapacitet i att hitta the witty i en situation. Och jag tänker ju på det här som ju skedde för kanske 6-7 år sedan här i Almedalen. När det kom ut nya opinionssiffror om Kristdemokraterna, hur de hade tappat i opinionen och antalet väljare. Och det var krisstämpel. Men
Men sen så, och då var det Ulf Kristoffersson på TV4 som intervjuade en tidig morgon här. Och han hade fått någon, drabbats av någon hals och kom, så han stod ju harklade sig när han skulle intervjua Göran Hägglund. Ursäkta, Göran, det här med opinionssiffrorna kan göra den här nu. Ursäkta mig, jag har tappat rösten, sa han. Och så sa Göran, det är ingenting mot hur många röster jag har tappat. Och det går inte att komma ifrån att det är en enorm kompetens i sådana här sammanhang. Och jag önskar att det är en egenskap som fler kan dela. Slutligen då, och sen mina egna minnen. Jag minns ju att ESS firar ju också 10-årsjubileum här. Och jag minns en av de första seminarierna som jag fick vara inblandad i var ju angående... Ja, men vad händer med de här anläggningarna? Vad händer med ESS, Spallation Source i Lund som ska byggas? Och det var mycket diskussioner där om det var farligt och så i början. Det var ett seminarium där det satt ett gäng danskar, framförallt en äldre man som var klädd i sån atomkraft, nej tack, full utstyrsel på första raden. Och han var militant och nu jävlar ska det protesteras. Så att det var nästan så att vi inte kunde hålla seminariet för att det häcklades och det var en massa ljud. Och till slut så fick jag då, för det var, han hade synpunkter på att det här ESS, det var farligt, men det var också utifrån det slukar väldigt mycket energi och har vi möjlighet. Han låg på, så att jag fick först bara slut på, ja men vill du att du, ska vi dra igång Barsebäck igen så kan vi ordna det. Och då blev han ju väldigt, det var en spännande upplevelse. En annan grej jag tänker på, det var ju när vi hade Science Slam som jag har haft här på scenen många år. Med Lunds universitet och även Malmö universitet nu, där rektorn på Lunds universitet, förra rektorn Per Eriksson, som är väldigt innovationsinriktad med frikyrkobakgrund och annat, han var på scen och då när vi höll på att intervjua honom så var det här att man hade inte riktigt kalibrerat alla ljudsystemen, så man kom ju in i varandras system mellan olika seminarier. Så helt plötsligt så började jag, märklig röst, det var väl från någon restaurang eller någonting. Och då hör jag mig själv säga att ta det lugnt, det är bara Per Eriksson som talar i tung. Och det blev en skön stämning i rummet faktiskt. Ja, det blev mycket uppskattat. Men här är mycket humor, så det gick bra. Så att, och här, det här Öresundshuset, det är ju bästa platsen i Almedalen. Jag är ju älskar ju att komma in. Energin här är ju alltid otrolig. Jag gillar när det skickas mat. Här, det är trångt och jävligt och det skickas öl och mat. Och de här informella mötena har inte skett på innergården här bak. Eller i kön till toaletten. Det är ju den optimala mötesplatsen. Där har man ju 10 minuter och bara samtala med folk i nöd. Nej, men det finns ju massa små mötesplatser i den här mötesplatsen. Dessutom, och sen så dröjer det kanske 5-6 år innan man fattar att det finns massa toaletter i källaren. Men det är där det händer där bak. Det är också det här att vi faktiskt går samman. Att vi klär oss i, de som arrangerar klär sig ofta i samma tröjor. Det spelar ingen roll vilken kommun man företräder religion. Vi är ett team. Och efter att ha lyssnat på Business Sweden för massa år sedan som beskrev i statistik om hur Sverige och Schweiz, som kunde se mätningar, hur Sverige och Schweiz blandas ihop. Och då tänker man, om folk har sådana problem att hålla ihop vad som är Sverige och Schweiz, då spelar ju en så stor roll i kommunikation. Men det var också, kunde de se att det var påfallande många som blandade ihop Sverige med Sudan. Och jag antar att det är Sweden, någonting. Men uppenbarligen så är mätningar. Så att om vi håller på kommungränser och annat, det är rätt tramsigt. Kan vi inte gå samman och jobba ihop? Och det är väl det jag upplever som starkast härifrån Öresundshuset. Och det stora tricket är ju att vi har danskarna på, här. Detta ingår i vårt koncept. Och jag skulle önska att det fanns ännu mer utav representation från Danmark. För att det är ju lite det som är tricket när vi är en interreg-region. Att vi övar oss ju på globalisering någonstans hela tiden, även om vi har utmaningar utifrån nationsgränser. Och slutligen så jag pratade min sambo och käresta Trine, som ju också är moderator och har varit många år här i huset. Trine, som ju hon är ju danska, kan ni veta.
Och jag gjorde ju inte sån här, nej men det är ju häftigt med, jag gjorde en, vi kom in och pratade 80-talet någon gång, Alexander Bard och det här med Army of Lovers och La Camilla. Och så körde jag det vid något tillfälle, med, jag råkade kalla det för latrine och det blev ju inte så jävla, blev ju inte så bra. Men vi, vad är det för minnen? Och vi kan ju känna att det har skett en stor förändring i energin och hur vi pratar. Vi som moderatorer stöter ju ofta på att prata interreg och prata de här förbindelserna och samarbetena mellan Danmark och Sverige. Och jag tänker ju på det här när det var en dansk minister här för knappt 10 år sedan och började prata om folkmödet. Jag minns inte vilken år, men de skulle ju starta, de ville ha något eget Almedalen. Och jag stod och pratade med honom och jag sa det viktigaste är att det måste vara en ö. Det måste vara en ö så folk inte får för sig att åka hem. Så ja. Det är så att man hinner bli vänner igen om det spårar ur. Eller what happens in folkemödet stays in folkemödet. Nej, men så var det intressant att se. De var ju verkligen här och scoutade och kollade. Inspirerade mycket av Öresundshuset när man drog igång. Vad jag har förstått i alla fall, folkemödet på Bornholm. Så att jag är ju fascinerad och glad för att ha varit med på resan. Och det här var mina lite reflektioner kring det. Hoppas det var någonting att ta med sig. Så tack för ordet, säger jag. Då ska jag be att få ta upp på scenen ett antal personer som ju då har varit med från första början. Här kan man säga, på sätt och vis. Nämligen Daniel Persson från Progress PR, Thomas Paulsson Aspekta och Josefin Malmqvist från Moderaterna. Välkomna upp! God dag! God dag! Vad vill du ha oss? Ja, men ni kan stå där. Hej! Tjena. God dag! Då, hur känns det idag? Högtidligt. Jag har varit med på resan. Fint. Mycket bra. Ja. Det är inte bara det här huset som firar jubileum. Jag fick ju pressmeddelanden bara för en timme sen. Öresundsbron firar 19 år idag. En jämn och fin siffra. Här är vi i Öresundsbron. Berätta, vad är era minnen? Du har varit med sedan starten. Ja, så var det ju. Ja. Och det fanns en anledning. Ja, du ska få komma till den. Också sedan starten. Så att det... Josefin, din första koppling till Öresundshuset. Ja, men det var nu ett år in faktiskt. Ja. Jag har varit med från år 2, men ändå ett bra tag. Ja. Så berätta nu, Daniel, vad har varit... berätta om resan. Hur gick det till när det uppstod en gång i tiden? Alltså ska man börja med så en riktig politiker- och tjänstemannaanledning så var det faktiskt så här. Öresundsbron skulle fira 10 år. Det är ju 20 år nästa år. Du räknade ut. Och då skulle man ta fram en Öresunds regional utvecklingsstrategi. Örs. Den höll vi ju på med något evinnerligt i. Och det är klart att vi är väldigt duktiga. Eller så det offentliga sektorn tar fram stora fina policies och så tar man beslut om dem och sen kanske inte händer så mycket. Men då hade vi en idé, vi skulle lansera det. Vi måste ha vad på nationell nivå. Då fick vi den idén. Och jag och min gamla kollega Claes Håkansson på Öresundskommittén, vi åkte hit för 11 år sedan som totala noviser. Vi bodde i Klintehamn, om ni någon vet var det ligger. Det är inte i Visby kan jag säga. Och gick omkring här och finurliga och funderade på vad vi skulle göra och när och var och hur. Och sen så på, för att speeda upp historien så fick vi tag i fina lokaler, duktiga konsulter och fina politiska beslut. Men den här lokalen, för oss som är bara här på sommaren, så detta är vad det är under hela året. Finns det vanliga människor här under vad är här under resten av året? Är det någon verksamhet eller är det bara under denna veckan? Ja, det är väl en bank om jag har tagit. Är det någon som vet vad är här egentligen? PX. PX är här. Sitter de och jobbar här? Kundservice är här. Och vad är de nu den här veckan? På semester. Ja, det är som PVC som gick och knackade på en dörr. Vill ni åka till Maldiverna? Och så, vadå? Så bor de i deras hus. Jag vet inte om det är sant, men de har typ bara köpt ut en familj och bor i deras hus.
Förlåt, ja, men hur gick det till? Var det svårt att förhandla och få till? Nej, men det var som faktiskt inledningsvis sa. Hela poängen med huset är ju att istället, det var inte så att det inte fanns skånska och regionala aktörer i Visby innan. Men någon var där borta, någon var där borta, var ett seminarium där, ett seminarium där. Väldigt rörigt, för att hålla klartext. Hela poängen här är att alla gör ihop, gemensam agenda, och man slår samman resurserna. Och då kan man skaffa fina, feta lokaler, gemensamt marknadsföra och gemensamt driva frågor. Det är hela poängen med Öresundshuset. Har detta varit en självklarhet under alla år, eller har det funnits gnissel? Har det varit svårt att samlas kring det här? Nej, det var väl ett ganska intensivt övertalnings- och påverkansarbete i sig att få alla aktörer att gå samman kring en gemensam agenda. Men det råkar ju vara ändå så att vi höll på med ett sånt här program, och det var inga raketforskningsämne. Det var ett program om innovation. Vi skulle lansera ESS och allt kring det. Det var infrastruktur i sedvanlig ordning, och det var, vad var det mer? Arbetsmarknad, gränshinder, och det var kultur och kreativa näringar. Egentligen de frågor vi skulle kunna ta den Öres nu. Egentligen göra en utvärdering. Hur långt har vi kommit med den? För den höll fanta mig emot. Det var ju förlåt. Ja. Det andra, Thomas, du, dina år här. Vad ser du, har det varit någon förändring eller är det så likt? Vissa saker är ju alltid de samma. Almedalen är alltid fantastisk. Solen skiner, men har enstaka undantag. Och det här är en mötesplats som jag tycker är helt fantastisk i Sverige. Det behövs mer av detta, inte mindre. Där man möter akademi, politik, förvaltning, näringsliv, ideell sektor. Och just det där ständigt pågående, det som du också gav uttryck för, det här surret samtalet. Alla är glada och nöjda. Och det är lite det som vi vill ta in, det bästa av Almedalen också, i Öresundshuset. Ha en gemensam mötesplats. Och det har ju sett ut, huset är detsamma. Sen har det ju hänt väldigt mycket i det att vi har entrén har förändrats, interiöret har ju förändrats. Så att det gäller ju att förfina och bygga på det där. Men samtidigt också en uthållighet att det som verkligen är bra. För flaxar man runt här så blir man ju inte känd. Och vi gjorde en mätning för 2 år sedan. Och då vi frågade ett hundratal Almedalsbesökare. Inte gräsrötterna, utan de som ändå har liksom vissa insikter. Och gräsrötterna har inga insikter. Och det är gräsrötterna har många kloka insikter. Ja. Kanske inte just om det här. Nej, man kommer hit och käkar glass och så kan man ta koll på allting. Men de som ändå har lite erfarenhet av Almedalen lite mer. Och så frågar jag, vilken är den mest kända? Vilken arena kommer top of mind eller mötesplats i Almedalen? Och det som kommer nummer ett var Öresundshuset. Mm. Och det är det här att liksom uthålligt. Ibland blir man själv lite trött på det. Men det är ju liksom opinionsbilden. Det är ju i viss mån tjat. Ja. Uthållighet, konsekvens och att hela tiden, men inte stå stilla utan att det måste utvecklas. Josefin, vad säger du den stora grejen med just Öresundshuset och att kontinuerligt jobba över 10 år? Jo, men det är ju att hålla i den här mötesplatsen. Vi har pratat om huset, det är en fantastiskt läge, det ligger i centrala Visby. Men att det här blir en mötesplats där man kan trilla in, vara med, lyssna en stund, gå ut igen. För man vet att här alltid händer någonting intressant. Det finns alltid något intressant perspektiv, någon infallsvinkel som man kanske inte har stött på förut. Jag tror att det är det som gör Öresundshuset intressant och också håller över tid. För det ser vi i Öresundshuset, det har också inspirerat. Det är inte bara Allinge som du var inne på, utan också Västsvenska arenan. Så att det har ju verkligen visat sig vara ett koncept som fungerar. Hur är det? Finns det en fara? Jag läste en krönika igår som var kritisk mot Öresundshuset i att det tog inte upp de tillräckligt känsliga ämnena. För man, i och med att man kan lägga det programmet man vill, att det finns vissa frågor vi så att säga väljer bort för att nej, den bilden vill vi inte förstärka. Är vi för fega ibland för att när du tittar på programläggningen under de här 10 åren, blir det en lobbyverksamhet och vi ser bara det vi vill eller vågar vi se hela spektrat? Alltså huvudsyftet med, som jag tänker mig utifrån aktörerna som är här, det är ju en intressebevakningsagenda, helt klart. Därmed jag läste också den och det är väl klart att man kan diskutera innehåll i program, men därmed så var det faktiskt en direkt felaktighet i den artikeln, att det enbart är offentlig finansiering här. Det är snarare tvärtom så att det är en majoritet privata medel som i hela det här husets omsättning. Och det är min själ inte alla projekt som klarar av det, kan jag säga. Mm.
Men jag tänker också att det finns ju en styrka i det som du frågade om tidigare. Hur får man ihop alla dessa aktörer? För det är ju en stor bredd i aktörer som står bakom det här huset. Och det är klart att det blir ju en effekt av det. Det får man väl vara ärlig och säga. Att, ja, men man ska förhandla och stöta och blöta. Vad är minsta gemensamma nämnare? Vad kan vi gemensamt stå bakom? Så det är klart att det kanske inte blir de absolut vassaste aspekterna i alla frågor. Men den stora styrkan är ju snarare det man faktiskt lyckas göra tillsammans. Så att jag tror inte man ska eftersträva den där kanske absoluta spetsen just här. Det är inte det som är det största värdet. Utan det är den gemensamma avsändaren? Ja, för då har man kanske bara genom att få ihop en gemensam avsändare så har man kunnat flytta fram positionerna lite grann. Kanske inte 10 steg, men 2. Ja. Och det har ett stort värde. Thomas, ja? Ja, men jag får kommentera något. Ja, så jag tror jag läste också den och tolkade lite andemeningen i det, även om det var en slutkläm som var kanske lite mer spetsig. Som att mer utveckla snarare än avveckla. Och det är väl lite så man måste se på allting. Att det är ingenting som får stå still utan det måste hända saker. Men det är ju också så att har man upp någonting tillsammans och etablerat en plattform så har man ju också en styrka i det. Och det är klart, skulle man flytta runt och ha pop-up Öresundshuset överallt och plötsligt heter det Skånehuset och sen är det Greater Copenhagen, då tappar man också kontinuitet. Så att det är viktigt att bevara det som är bra. Ja, nej, jag tror ju verkligen att det är kontinuiteten i AO. Så om vi tittar framåt nu då. Vi avslutar med det. Vi har 10 år bakåt och vi tittar fram. Vad kommer att vara tricket? Det är stora förändringar i samhället bara på de här 10 åren. Hur man når ut, vilka frågor som är på agendan. Vad kommer att vara det centrala om ni får själva tänka över de närmsta 10 åren? Hur gör man detta och når ut och får effekt, Josefin? Jag tror man måste bestämma sig för vem är det man vill nå, och det tror jag också att en del av Öresundshusets framgång genom de här åren. Att det handlar inte om att få flest så att säga, som kommer utifrån och äter glass och strosar in, utan det kanske handlar om att få liksom, vissa beslutsfattare som är viktiga för vissa specifika delar. Har man den målsättningen så måste man också anpassa upplägget efter det. Sen tror jag en generell spaning där, och det hör jag på många håll, det är ju att man behöver stärka kopplingen till fastlandet. Alltså hur får vi fler delaktiga som inte är på plats här i Almedalen genom olika typer av digitala lösningar? Hur får man till mer av en dialog? Det tror jag kommer vara någonting som vi kommer behöva prata mer om framöver. Ja, Thomas, vad ser du kommer vara nyckeln framåt? Med erfarenheter bakåt? Jag tror lite grann att man måste titta på revitalisera, och det gäller ju inte bara Öresunds utan också Almedalen. Och där kan man ju snegla lite mot Folkemödet som ju då är ett lillebror i ålder, men i vissa avseenden är större och kanske mer dynamiskt. Och det är så lite sant. Vad menar du med det? Vad innebär det? Det är kanske en annan mix, och det kanske följer sig också att det finns mer civilsamhälle i Allinge, och det kunde man ju önska här också. Det vill säga att man hittar ett sätt att få in mer av de här krafterna. Man kanske skulle överväga att korta Almedalsveckan. Därför att det är ju 8 dagar eftersom vi är 8 partier, men i praktiken är det 4 dagar som är attraktiva och det händer saker. Men det råder ju inte vi över i Öresundshuset. Och Öresundshuset 10%-spärren kan ju reda ut det hela. Nu är det 4% riksdag. Det är inte så många kvar då. Så att, nej, det är kanske ingen bra väg. Det är en kortare vecka, absolut. Ja. Nej, men skämt åsido, att det finns ju sätt att titta på hur man skulle kunna göra det mer dynamiskt. Sen är ju danska också där i mer eldfängda debatter. Och det är kanske också där, och det är väl lite det som också den här krönikören eftersöker. Att man ibland vågar ta tag i och att det blir lite mer spets. Ja. Och sen just det där också, som att det som sker på scen är ju en sak här. Här kan man ju lite grann problematisera, få upp diskussionen. Och sen någonstans ska man bli lite mer lösningsorienterad och hitta de där beslutsfattarna. Så det är ju utmärkt. Här finns ju en fantastisk konferensvåning under, precis där vi står, ja. Där man kan sitta och diskutera. Hur löser vi det här? Mm. Hur får vi fram fler, mer pengar till infrastruktur och fler spidekagor eller vad vi nu vill ha? Daniel, vad tror du är nyckeln framåt? Ja, jag ska väl säga så här. Inte bara en framtidsblick men ett litet önskemål. Det kan jag ta mig friheten att säga. Som jag nämnde så är det ju så, det är 20-årsjubileum på Öresundsbron nästa år. På något sätt skulle jag önska att man faktiskt sätter sig ner från alla de skånska aktörerna. Vad är vår gemensamma agenda nu? Vad är det vi ska trycka på? Och faktiskt, jag tycker ju det här huset är perfekt som koncept. Men utifrån det konceptet så borde man faktiskt jobba nationellt året runt, inte bara one hit wonder på en vecka under Almedalsveckan, utan att driva detta på året runt i olika frågor tillsammans. För där tror jag, för att vara framgångsrik i nationellt påverkansarbete utifrån skånsk horisont, så behöver det går inte var och en kör för sig, utan det behöver vara mer gemensamma agendor över partigränserna, över organisationsgränserna. Då tror jag det blir mycket mer framgångsrikt för Skåne i sin helhet.
Ja, Johan. Vi ska sluta här nu så att... Ja. Samordning av Öresundshuset, Öresundsbrons 20. I september kommer ett sånt samtal ske. Vill ni veta mer om detta, gå till Johan här. Slutligen, vad är störst, bara ta ett exempel. När var du som gladast i Öresundshuset? Vad är den bizarraste, häftigaste, himlastormande upplevelsen? Jag tycker i och för sig när det varit totalt fullsatt här i, oftast vid de här Science Slam, då har man ändå varit stolt av att hela lokalen är helt sprängfylld, måste jag säga. Vad minns du? Ja, men det är ju Hoff och smörbröd, måste jag säga. Det är ju där samtalen sker. Jag kan väl hålla med om allt och tillägga att Sverigeförhandlingen, som just en viktig statlig satsning och diskussion kring infrastrukturen, och när saker och ting har presenterats faktiskt skett här i huset under ett antal år, som visar att det här är också en mötesplats av ändå nationell status. Det är inte bara regionala intressen, att man kan också locka många beslutsfattare och viktiga frågor som har ett perspektiv som är vidare än just Skåne och Öresundsregionen. Då önskar vi oss lycka till framöver. Tack för era insatser de här åren och tack för att ni var med här på scenen. Tack allihopa för att ni kom hit.